Välkommen till den här föreläsningen om nutida kärnkraft. Och i den här avsnitt ska vi prata om fluiddynamik och värmeöverföring. Och man brukar kalla detta i kärnteknik termohydraulik. För att bättre förstå termohydrauliken är det bra att också tänka på hur en kärnreaktor fungerar. Och i en kärnreaktor har vi en extremt hög effektdensitet. Man har massor av energi att ta bort från systemet. I en lättvattenreaktor har vi ungefär 150 watt per kubikcentimeter i bränslet. Så på den här bilden ser man en bränslekuts. Så för den bränslekuts är det ungefär 150 watt av värme man måste ta bort från bränslekutsen. Det är ungefär i effektdensiteten 10 000 gånger mer än för gas eller för olja eller för kol. Det finns olika principer som man använder i en kärnreaktor för att ta bort så mycket energi. Den första principen är att använda pumpar. Man har kylningen av reaktor baserat på pumpar som gör att vatten rör sig i systemet på en ganska hög hastighet, ungefär 3 meter per sekund i härden. Och sen i en PVR har vi också turbulens. Man har turbulent flöde som används för att extrahera energi. För att bättre förstå vad turbulens är det bäst att titta först på den andra situationen som vi har inte i en kärnreaktor. Det är när man har ett laminärt flöde. Och på den här bilden ser man ett rör och man ska titta på flödet i röret. Det är ungefär mellanrummet mellan två bränslestavarna. Om man har ett laminärt flödet och om man tittar på en partikel i flödet och försöker att följa upp partikeln ska man se att partikeln rör sig uppåt. Och rörelsen av partikeln är alltid parallellt med väggarna. Man har därför aldrig en blandning mellan de olika skikten av flödet. Om man har en turbulent flöde istället och man tittar också på en partikel i flödet och följer upp partikeln under en viss tid skulle man se då att partikeln rör sig inte längre parallellt med väggarna. Därför det skulle bli en väldigt effektiv blandning mellan de olika skikten av flödet. Och den här blandningen är mycket bättre för att ta bort mycket energi som vi har i en kärnreaktor. I en kokvattenreaktor har vi faktiskt kokande vatten helt enkelt. Och kokande vatten är också mycket mer effektiv för att ta bort energi än vatten i vätskeform. Det finns olika sätt att göra det och här ska vi faktiskt följa en viss mängd av fluiden. Vi ska tänka på en viss volym av fluiden som har en viss mängd i sig. Och man ska försöka att följa den här mängden, den här volym under en viss tid. Den här volym ska röra sig under den här tiden till en annan plats i systemet. Utan att den här volymen kan också ändra sig med tiden. Och man ska försöka att titta på tidsvariationer av fluidens egenskaper. Och man ska säga att om det finns en tidsvariation, det är på grund av att det finns en obalans mellan produktion av den här egenskap i volymen och den här egenskapen kan också överföras genom ytan. Så det är därför en förlust. De egenskaperna man brukar titta på för att beskriva fluiden, det är massa, momentum, drivkraften och energi. Om man skulle skriva de konservationsekvationer för massa och momentum skulle man få då Navier-Stokes ekvationen. De här ekvationerna är ganska komplexa att lösa. Alla ekvationer beror av varandra. Man behöver följa gränserna hos varje volym om man använder den här strategin för att modellera fluiden.
Man har också många komplexa fenomen som pågår, turbulens, kokande vatten och så vidare. Och det kan också vara hinder till flödet i systemet. Därför behöver man också speciella modelleringstekniker för att modellera beteende av fluiden. Först, om man tittar inuti bränslestavarna som är i solid form, värmeöverföringen görs genom konduktion. Om man ska skriva en energikonservationsekvation för en viss mängd av bränslet. Det är mycket lättare än för flödet, därför bränslet är i solid form och därför rör sig inte i systemet. Och därför man kan helt enkelt säga att om det finns en tidsvariation i bränsletemperatur, det är på grund av att det finns en obalans mellan produktion av energi i systemet, i den här volym, och överföring av energi inom ytan av den här volym. Utanför bränslestavarna, då har vi flödet som han har bränsle i solid form, man har flödet runt bränsle. Och den sätt att överföra energi mellan bränsle och flödet, som är i två olika fas, heter konvektion. Konduktion i bränslestavarna är ganska enkelt. Det är en ganska enkel ekvation att skriva. Tyvärr är ekvationsparametrarna svåra att ta reda på. Konvektion mellan bränslestavarna och flödet. Det är en extremt komplex fenomen att beskriva. Och det finns ingen enkel sätt att utveckla en detaljerad modell. Så man litar väldigt mycket på experimenter för detta. Det är för att veta att man kan alltid kyla ner reaktorn. När reaktorn körs producerar väldigt mycket energi, men också när reaktorn är avstängd. Så man måste säkerställa att man kan alltid kyla ner reaktorn. Och detta för att undvika att bränsle blir för varmt. Det finns tyvärr ett exempel när detta var inte farligt. Det är den Fukushima Daiichi kärnkraftverk-olycka i Japan. När man kunde inte kyla ner reaktorn. Så man hade en väldigt hög temperatur av bränslet. Det fanns också en kemisk reaktion mellan bränslekapslingen och vatten som gjorde att man producerade vätgas och man fick också en vätgasexplosion som ledde till en svår havari i reaktorn. Och om bränsle är också för varmt kan man också ha en härdsmälta. Man har tidigare nämnt att en kärnreaktor är en multifysiksystem. Det finns en tajt koppling mellan neutrontransporten och värmeöverföring av transporten. I den här avsnittet har vi pratat mest om värmeöverföring av transport. Och i nästa avsnitt ska vi prata om reaktormodellering.